välkomna till kökets middag, hörni. Jag ska laga en otroligt god och enkel pastarätt idag. Stekta kronärtskockor på burk. Väldigt, väldigt bra att ha hemma i skafferiet. Jag kommer ha kapris i. Kommer blanda upp med smör så att det blir lite krämigt. Och så kommer vi självklart ha någonting fräscht. Örter och citron för att liksom pigga upp det. Och sen så ska jag göra det absolut enklaste sättet att lyxa till en vardagspastarätt. Nämligen att toppa med burrata. Det jag ska börja med är att jag ska skiva upp kronärtskockorna. Inlagda kronärtskockor finns både i olja och i vatten. I den här rätten har jag valt dem i olja för jag tycker att de har en lite rundare smak och är lite mindre syrlig. Jag tycker om syra men då vill jag tillsätta den själv i form av citron som i det här fallet. Jag ska steka kronärtskockan i olja så att den får lite färg och sen så ska jag även smaksätta den med lite extra vitlök. Och oljan jag steker kronärtskockorna i, det är också oljan som de har legat i. Svinsmart, men du kan också använda vanlig olja såklart. Jag har en riktigt het panna, för jag vill att kronärtskockan nästan ska få lite färg. Jag koka linguini. Det är en lite tjockare spaghetti, lite plattare. Väldigt, väldigt god. Ner där. Jag kommer ta tillvara på lite av pastavattnet och liksom späsåsen med det innan jag går ner med all pasta och rör runt. Nu ska jag gå ner med lite smör och kapris till kronärtskockorna. Jag har på ganska hög värme, häller i den sista sleven pastavatten så att pastan liksom inte känns stabbig och torr när jag serverar. Stänger av spisen och nu är den så här silkig och härlig. Så jag kommer dra den här åt sidan och nu ska jag gå ner med örterna. Jag använder mig av persilja och basilika i den här rätten och det är för att jag älskar de två örterna. Har du bara persilja funkar det, har du bara basilika funkar det också. Det skulle också gå med typ rucola faktiskt. Nu ska jag på med peppar, men inget salt. Just för att kaprisen är väldigt salt i sig och så hade jag rejält med salt i pastavattnet. Men smaka dig fram. Sen ska jag ner med citronzest, citronskal, rivet sådan. Och sen upp på tallrikar. Och då kommer burratan in. Då ska vi dela den och lägga i mitten och det kommer bli helt magiskt. Alltså, linguini burrata med kronärtskocka och kapris. Och som ni såg, det här var ju så himla enkelt. Perfekt vardagsrätt, men också väldigt nice att bjuda på. Typ en fredag när man kommer hem lite stressad och ska folk. Här har du den. Receptet, köket.se. Hej då!